Jaha, Adam Hansen. Tillbaks till SSK. Utlånad till Skövde en sträng här. Berätta lite om det. Nej, det är ju bara mest för att få speltid. Det är ju konkurrensen här är som den är och ja, för stunden så kändes det så bra. Mm. Och det, de behövde ju backar också så att det är bara kul. Ja. Tiden där då, var det en, gick det bra? Ja, det ska jag inte klaga. Jag fick spela otroligt mycket dessutom så att ja, fick några poäng också, gjorde några kassar så att det är alltid kul. Ja, precis. Mycket speltid idag också. Ja, gick på fem backar. Ja. Det är alltid kul. Så det är bara göra det bästa och försöka hålla sig så fräsch så länge som möjligt. Och köra på fem backar, kan det vara en fördel om man liksom orkar? Eller? Det mesta det hänger på antar jag. Om man kör på fem backar måste det vara ganska bra för då är man ju inne i matchen. Eller? Jo, precis. Det gäller ju att ha en balans i byteslängden också så att du inte är inne för länge och jobbar på dig mjölksyra. Ja, precis. Vad är det besvärligaste om man kör på fem backar? Ja, det blir ju att du får egentligen köra med olika hela tiden. Ja. Men jag vet inte, det är, alla vi är ju på den här nivån och det ska egentligen inte vara något problem att spela med olika sätt. Nej, precis. Ja. Så jag ser väl inte direkt något jättestort problem i det. Ja, just. Ja, vi släpper det då, sen tar vi en liten kort kommentar om matchen. Ja, kändes som att du släppte lite då? Ja, otroligt skönt. Vi brukar ju annars ha lite otur med de här studsarna framför mål och ja. Men idag så kändes det som att allt gick in i stort sett ja. Så att nej, men riktigt skönt. Hur svårt att svara på kanske, men hur ska man jobba för att få med sig det där till nästa match och nästa match och? Ja, det gäller bara att fortsätta spela ödmjukt och vara konsekvent i spelet att alltid jag försöker hitta den lätta lösningen och ja, håller det rakt i mitt zon och Basic hockey. Ja. Jag snackade en del om att liksom bara hålla det enkelt när det gått lite tungt och ja, det är skönt när studsarna kommer med oss också. Mm. Kanon. Nu börjar min kameraman bli lite skakig i handen sen. Sluta där. Ja. Tack ska du ha. Tack själva.